Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag att vi skulle testa lite smink från Lykos egna märke. Och jag har aldrig testat någonting från Lykos egna märke innan. Så när de skrev till mig för några veckor sedan och frågade om jag ville göra en liten Instagram-post åt dem med deras basprodukter, så sa jag absolut. Så den här videon är inte ett samarbete, men jag har då ett litet samarbete som kommer på min Instagram, så att ni inte förvirrar det. Men jag tänkte i alla fall passa på när jag ändå ska testa de här idag att filma det. Och jag kommer också visa er hur sminket ser ut vid klockan 8 när jag kommer hem ikväll typ. Klockan är just nu, nu ska vi se här, jag har grejer igång, 8:19. Så jag kommer ha den här på i typ 11:30 ish timme. Så det blir ett långt wear-test. Jag kommer inte göra check-ins under dagen, utan ni kommer bara få se hur basen ser ut efter dagen. Sakerna som vi ska testa idag är deras foundation, concealer, blending sponge, deras highlighter palett och ett blush. Vad jag såg så hade de ingen rouge, eller inget rouge. Vad jag såg så hade de ingen bronzer. Annars hade jag gärna testat det också. Men jag hade också tänkt att jag bara tar en liten läppprodukt och lite så. Men ärligt talat så tror jag att vi är mest intresserade utav basen. Så jag kommer inte egentligen och skjuta upp det här så mycket, utan jag tycker att vi börjar med testet. Det som jag redan har gjort är, det här är svampen. Den kommer ju då som ni såg i den här lilla grejen, i en sån här liten påse. Jag tog ut den och blötte upp den innan jag satte mig, så att jag slapp att springa iväg. Och jag har också använt den bara för att applicera min ögonskuggsbas. Det är därför det är lite skitig på sidan. Den här svampen är väldigt, väldigt mjuk. Den är något mer gummikänsla i den än en beautyblender. Men jag skulle säga att den är ungefär lika mjuk på ansiktet som en beautyblender, verkligen stora förhoppningar. Om jag inte missminner mig nu så kostade den bara 69 kronor. Och om den här är bra då, då kommer jag älska den. Jag gillar ju verkligen Kix Beautys egna svamp, men jag tycker att de har ändrat formulan lite på den igen. Så jag vet inte riktigt vad jag tycker om dem ändå, men den här ser verkligen lovande ut, så den ska jag applicera. Så jag kommer börja med foundationen. Innan vi kör igång så tänker jag att jag gör precis som jag gjort i mina andra foundationsvideor, en sån här liten swatch-grej där ni kan jämföra färgen, eftersom att det fanns inte direkt något lätt sätt att välja färg på Lyko. Jag läste dock i kommentarerna på den att jag har valt färg nummer 2 och det fanns 5 tror jag, eller någonting sånt, för att den ljusaste var tydligen väldigt, väldigt ljus. Så jag har gissat på nummer 2, jag hoppas att den är bra. Så jag skickar in ett litet klipp här nu då, där ni får se lite olika färgswatches. Och de spelar jag ut in efteråt, så att jag vet inte riktigt hur den ser ut liksom. Okej, så nu ska vi se då om jag säger rätt. Jag har swatchats lite grejer här nu då. Den första är LN3 i Physicians Formula Healthy Foundation. Nästa är Urban Decay's nya foundation i 20NN. Anastasia Beverly Hills nya foundation i 160. Sedan har jag swatchat The Ordinary's Full Coverage Foundation i 1.1P. Sedan är det Lykos Foundation i nummer 2 och Lykos Concealer i nummer 1. Jag gjorde ingen egen swatch för den. Så jag hoppas att ni får en litet hum om hur det är. Det här är ju löjligt att concealern är så mycket mörkare än foundationen. Och så börjar vi då. Det är en squeezy tub. Fin, stylish. Någonting som jag stör mig på direkt är att det inte är någon siffra på. Det står bara Lyko Foundation. That's it. Så lättare att välja färg på nätet och en markör på den här. Säg att jag skulle köpa en till av den här för att jag behöver blanda färg eller någonting. Det hade varit väldigt svårt. Det stod väldigt lite information om foundationen överlag. Så vi får helt enkelt wrap upp det eller testa på. Okej, färgen ser ut som att den skulle kunna matcha bra. Som sagt, den lilla swatch-grejen som ni fick nyss, den har jag ju inte spelat in än. Den spelar jag in efteråt. Okej, jag har ingen aning om det här är mycket eller lite eller så. Färgmässigt så ser det här väldigt lovande ut. En ljusare hade nog varit för ljus. Undertonen känns, jag ska smörja ut det lite så att ni ser lite. Undertonen är ganska neutral skulle jag säga. Den är inte för rosa, inte för gul. I think I will like the color. Jag applicerar då den med den här lilla svampen. Den känns som sagt väldigt, väldigt bra. Så får vi se lite hur det applicerar. Färgmässigt så är den väldigt, väldigt bra. Nästan lite ljus faktiskt. Men frågan är om den kanske till och med är lite rosa för mig. Alltså det kommer absolut att funka. Men det känns ändå som att den är lite rosa. Jag tycker också att den oxiderar lite grann. Vilket i mitt fall idag nu då är helt okej. Eftersom jag tycker att den är något ljus. Men jag tycker nog att den oxiderar lite grann. Svampen
väldigt, väldigt mjuk, lätt att applicera, men den suger in en hel del produkt. Det märker jag direkt. Jag tänkte också, men under tiden som jag bländar klart den här lilla foundationen, så tar jag lite foundation här och lägger på min hand. Så ska vi göra ett riktigt oxideringstest. Det har jag glömt i de sista videorna. Så jag lägger ut lite, sen låter jag det här sitta nu här. Och sen kommer jag lägga lite nytt bredvid när jag är färdig med foundationen. Så vi får se om den har blivit mörkare med kombinationen då med luft. Okej, så foundationen med en svamp. Den är ganska glansig, neutral i undertonen, något mer rosa än neutral skulle jag gissa på. Så är du väldigt, väldigt gul, så är i alla fall färg nummer 2 ingen bra för dig. Vad ska jag säga då? Den ser väldigt, väldigt fin ut. Applicerade väldigt fint. Ligger väldigt fint på ansiktet. Väldigt, väldigt glansig. Definitivt någonting som man måste sätta ner. Den är väldigt, väldigt kladdig. Men det känns ändå bra, det måste jag säga. Vi kör ett litet oxideringstest, det har bara gått ungefär två minuter har nog gått. Men man märker sånt här ganska snabbt tycker jag, oftast. Jag tycker inte att den har oxiderat, i alla fall inte supermycket i så fall. Utan snarare bara torkat ner lite i så fall, tycker jag. Jag har sänkt ljusstyrkan igen och så tänkte jag att ni skulle få se lite hur basen ser ut. Nu ska vi se, det här är ett litet svampmärke. Men den ser väldigt, väldigt fin ut. Som sagt, fin glow. Ser inte, överdriver inte min textur. Den lägger sig inte överdrivet fort för att vara en väldigt kladdig foundation i mina fina linjer. Överlag väldigt, väldigt bra. Så jag är imponerad, måste jag säga. Men vi får se lite hur det ser ut när allt smink är färdigt på ansiktet liksom. Givetvis var jag tvungen och byta batterier i kameran. Nästa produkt, så är det dags för concealer då. Och det här oroar mig lite. Kolla på hur mörk den här är. Det här är nummer 1 av deras liquid concealer. Det är en sjukt stor concealer. Det är 14,5 ml den här. Men den kommer att vara för mörk. Och det tycker jag är konstigt. Om det här är concealer nummer 1 och jag valde foundation nummer 2, why is this so dark? Även den här gången så kommer jag senare sen att spela in ett litet swatch-grej bredvid andra concealers, så att ni får lite överdriven, eller lite överskådande blick över färgvalet. Och sen fortsätter vi att applicera. Alltså den ser väldigt, väldigt mörk ut. Ibland är det bara i applikatorn, men alltså titta i den här. Jag vet inte riktigt hur det här ska bli, men I'm committed. Så jag hoppas att det inte ser för jävligt ut, för att jag ska ju till jobbet. Så nu applicerar jag. Förpackningen är väldigt, väldigt lik Tarte Shape typ. Det är en stor doe foot, det är den här runda så. Och holy fuck. Det går inte. Alltså, oj, oj, oj. Varför, alltså. Det här kan jag använda som contour typ. På riktigt. Ska vi se hur täckningen är, bara för skoj. Nu la jag jättelite där. Täckningen är riktigt fin. Synd att den är på riktigt 3 nyanser mörkare än min bas. 3 minst. Ja, då kan vi inte använda concealern. Alltså det, jag kan inte lägga på. Alltså jag kan väl ha i och för sig lite så här under ögat bara. För det ser ju inte helt tokigt ut. Men alltså. Kan jag inte highlighta direkt, men gud, kolla. Men jag får ju applicera en annan concealer. Jag får sätta på ett puder. Jag har ju inte heller en bronzer att testa idag. Så jag applicerar också en bronzer. Och sen så testar vi lite mer utav grejerna. Okej, så jag har satt på basen klart. Ser lite mörk ut under ögonen, för att jag lät den där concealern vara när jag applicerade nästa, som jag inte vet vad jag har lagt nu, men det är Born This Way från Too Faced i färgen Snow, om jag inte minner mig. Jag har också satt det med ett puder ifrån Isadora, det har jag gjort över hela ansiktet, så jag är ganska matt nu, men det är så när jag ska jobba ett helt dagars pass. Svettas en hel del på jobbet alltså. Sedan har jag också bronsat, och det har jag gjort med Marc Jacobs bronsen. Men nu är det då rouge och highlighter. Rouget kommer jag applicera med Linda Hallberg 310. Och det här är då deras blush compact powder i färgen 03. Som är en väldigt, väldigt fin, väldigt neutral blush. Som jag hoppas kommer funka bra. Syns ingenting. Alltså det är ett väldigt ljust blush, men. Oj, jävlar. No! Vad har hänt? Gud.
Kolla. Ja, det blev en sån dag idag med mycket blush. Det var ett ganska välarbetat, alltså det var lätt att arbeta med blushet, alltså så det flyttade sig fint, men det var ganska pigmenterat. Jag läste på Lykos hemsida då när jag beställde att blusharna var väldigt opigmenterade, alltså att de var väldigt ja men alltså det var lite pigment i dem, och det är ju det jag gillar i ett rouge, men det ser väl okej ut tror jag. Vi får se hur det ser ut när jag är färdig, men det känns okej i verkligheten i alla fall. Jag hoppas att det ser okej ut hos er. Det som jag är mest taggad av, förutom concealern då som tyvärr inte är, det är faktiskt det här. Det här är highlighterpaletten och den hette bara highlighting palette. Så jag är fett taggad på den. Jag ska börja med att swatcha dem tänkte jag. Jag har inte gjort det innan. Oh, de ser sjukt pudriga ut. Hmm. Men, alltså oftast, alltså ibland så kan de applicera jättefint på ansiktet ändå, men de ser väldigt, väldigt pudriga ut, inte speciellt mycket sheen på sig. Jag kommer använda Linda Hallberg 306 som alltid och applicera, jag tar den här som är längst upp till här. Åh jävlar. Jo, men titta. Jo då, det här du, kolla. Det är inte världens mest blinding, men alla vill inte ha det. Så att alla highlighters kan inte vara så. Det är en väldigt fin sheen faktiskt. Det är en väldigt jämn sheen. Man ser väldigt blöt ut liksom. Snarare än skimrig. Jag gillar ju både... Jo men titta! Jag gillar ju både... Vad ska man säga? Wet looking, alltså blöt. Sådana som ser blöta ut. Och sådana som ser glittriga ut. Jag tycker att det är jättefint oavsett. Men den här var fin! Det måste jag ändå säga. Jag var väldigt skeptisk nu med... Swatchesarna, men alltså det här ser fint ut. Tycker ni inte det? Lämna en kommentar vad ni tycker om highlighten. Jag tycker att den ser bra ut. Eller? Jag tog nog lite mer på den andra sidan. Och det var ju bra att det ändå var lite, för jag var så himla matt nu liksom. Okej, okay. So far so good. Jag måste säga att den där, it was poppin, verkligen. Jag sätter på mig ett litet läppstift och sedan så får ni se hur allting blev när det var klart. Så, nu har jag applicerat resten. Jag applicerade ett läppstift ifrån färg. Det här är färg Barcelona. Ett av mina absoluta favoritläppstift någonsin. Det är väldigt, väldigt bekvämt och väldigt pigmenterat. I love it. Men, vad tycker jag då? Basen ser riktigt, riktigt fin ut. Det måste jag säga. Highlighten är också, faktiskt, jag är lite chockad över hur mycket jag tycker om den. Den poppar verkligen. Super, super fint. Så, I like it. Vi får se vad... Hur det känns under dagen. Jag kommer att ha det här på mig nu då hela dagen. Klockan är inte så mycket senare än sist. Den är 9:15. Nu är jag färdig med allting. Så vi säger väl sådär. 8:30 var jag väl färdig med basen kanske. Så vi säger det som check-in tid. Vi syns igen efter jobbet. Då kommer ni bara få en snabb recap hur det ser ut. Men spontant då så kan vi köra den första intrycket liksom. Svampen tycker jag mycket bra om. Jag kan inte säga att jag älskar den än. Men den är mycket, mycket lovande. Den är väldigt mjuk. Den plockade upp produkt och applicerade produkt väldigt, väldigt fint. Jag ser fram emot att testa den mer. Om den här fortsätter att vara bra. Den håller upp under tvätt och sådär. Då är det verkligen ett kanonkap på svamp. Highlighten älskar jag. Foundationen ser riktigt, riktigt bra ut. Om den håller sig fin hela dagen så är det stort plus. Jättebesviken på concealern då eftersom den var så himla mörk. Jag hade många förhoppningar om den. Den kommer jag få ge bort. Jag kommer inte kunna använda den någonsin. Highlightpaletten pratar vi om, ja. Och så blushet. Superfint faktiskt. Nu när allting liksom är ihopblandat så ser det superfint ut. Så jag är hemma liksom på 4 av 5 produkter vid första intrycket. Riktigt, riktigt bra. Jag har länkat alla produkter nere i beskrivningen. Om ni är sugna på någonting så använd gärna mina reklamlänkar. Men nu ska jag gå vidare med min dag och sen syns vi då igen ikväll en liten snabbis. Hej hörni, nu är klockan så mycket som 19:51. Jag har alltså haft det här sminket på mig, när sa vi ungefär 8:30. Så väldigt, väldigt länge. Överlag, jag ska dra fram min lilla spegel här framför mig. Överlag så ser mitt smink väldigt fin ut. Highlighten är fortfarande poppen. Rouget sitter kvar. Basen ser fin ut. Det är lite på min näsa som har skavt av. Lite grann runt munnen. Jag ser lite kakig ut precis runt munnen. Men överlag så är det väldigt, väldigt fint. Så det som egentligen kan ge en
recension på eller sådär är ju foundationen. Det är en jättefin foundation, jag kommer absolut att använda den igen. Svampen har jag tänkt på hela dagen, verkligen en fin svamp. Alltså jag tror verkligen att jag kommer tycka om den här mycket. Den är super super fin. Rouget highlighten också, superfint. Tråkigt med färgen på concealern, men det är sånt som händer. Så att jag är helt okej med att det inte är perfekt. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon, jag hoppas att ni är taggade på lite lyko. Allting är länkat nere i beskrivningen. Jag hoppas att ni är taggade på att kika lite, det är reklamlänkar förresten. Så tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!